Välkommen! Välkommen till Florence Foster Jenkins. Och Cosmes, eller? Och Cosmes sångskola. Lektion 2. Jag brukar säga, vad är det viktigaste i livet så som i sången Cosme? Träffa tonerna. Nej. Stödet, Cosme. Stödet. Låt magen göra jobbet. Här följer några övningar som alla kan göra hemma. Cosme. Ja. Knock, knock, knock. Knock, knock, knock. Ja, det är bra. Vi provar ett lammskratt. Ja, det är bra. Prova att öppna lite mer med ett kattkräk. Mä! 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 Och vi jobbar med de lite högre tonerna här med större... Ah! Du provar att ta det från magen lite mer så. Mä!